Bosse kan inte sova. Bosse vaknar på natten. Han bor på tredje våningen i ett hyreshus. Han hör hög musik. Hans granne har fest i lägenheten ovanför. Bosse kan inte sova, så han tänder lampan. Han läser 5 sidor i en bok. Sedan slutar musiken. Bosse släcker lampan och somnar. Bosse vaknar igen klockan 3. Han hör ett barn i lägenheten under. Barnet gråter. Bosse suckar och stiger upp. Han går till köket och dricker ett glas mjölk. Han tittar på klockan på väggen. Den är 4. Han går och lägger sig igen och lyssnar. Det är tyst i huset nu, men Bosse kan inte sova. Jobbet börjar klockan 6 och han måste stiga upp snart. Bosse kan inte sova. Bosse vaknar på natten. Han bor på tredje våningen i ett hyreshus. Han hör hög musik. Hans granne har fest i lägenheten ovanför. Bosse kan inte sova, så han tänder lampan. Han läser 5 sidor i en bok. Sedan slutar musiken. Bosse släcker lampan och somnar. Bosse vaknar igen
klockan 3. Han hör ett barn i lägenheten under. Barnet gråter. Bosse suckar och stiger upp. Han går till köket och dricker ett glas mjölk. Han tittar på klockan på väggen. Den är 4. Han går och lägger sig igen och lyssnar. Det är tyst i huset nu, men Bosse kan inte sova. Jobbet börjar klockan 6 och han måste stiga upp snart. Bosse kan inte sova. Bosse vaknar på natten. Han bor på 3:e våningen i ett hyreshus. Han hör hög musik. Hans granne har fest i lägenheten ovanför. Bosse kan inte sova, så han tänder lampan. Han läser 5 sidor i en bok. Sedan slutar musiken. Bosse släcker lampan och somnar. Bosse vaknar igen klockan 3. Han hör ett barn i lägenheten under. Barnet gråter. Bosse suckar och stiger upp. Han går till köket och dricker ett glas mjölk. Han tittar på klockan på väggen. Den är 4. Han går och lägger sig igen och lyssnar. Det är tyst i huset nu, men Bosse kan inte sova.
Jobbet börjar klockan 6 och han måste stiga upp snart.